Поехали, поехали. Станция Шереметьево. Поехали, поехали. Arktisk sikloja, Coregulus sardinella. And to the spirits, of course. Den där ljusa pakin på kinden. Baikal multiply the energy. Jättevanligt att de här fettulkarna flyter upp till ytan när de dör och fastnar i isen eller spolas i land. Det som dör här äts nog också upp väldigt fort av de här gammaridarna. Det är inget som går till spillo i en sån här näringsfattig sjö. Det börjar kännas som att det är mer och mer en hög oddsare om vi överhuvudtaget kommer att se skymten av en fettulk här. Men vi har inte gett upp än. Франция. Хейду. Thank you.
Ja, som att den är på väg att utvecklas mot en kolumbianka då. Alltså det där ser ut som en Coregnus nasus. Här har vi jordmull. Laken har ju en sån här helt cirkumpulär utbredning. Alltså den här endemiska radiationen från Simper. Man ser de här förstorade bröstfenorna, vilket säkerligen har att göra med att de är uppe och svävar lite i frivattnet. Mm. Och sen är det vanliga elritser här. Coregnus migratorus kallar de här. Den är väldigt nära släkt med den som kallas Coregnus autumnalis. Alltså, relikt variant på Irland. Coregnus pollan. Tror jag att de ser oss där inifrån? Tveksamt. De verkar inte bry sig. Färsk omull, sik, det är där omull och där är sik. Tidigare har det i alla fall inte varit något kommersiellt fiske på dem, för de går aldrig samma till sim. Det är nästan samma här som vi har hemma i Sverige, men det är ändå en egen art. Tumallus baikalensis. Och sen här har vi våra fettulkar, Comephorus baikalensis. Jakten på fettulken slutade alltså lyckligt här då på marknaden i Kristianka. Vi får faktiskt fortsätta att forska om fettulken. Vi har bara börjat.